Det är en ära att få vara sist, för det betyder att ingen säger emot mig. Jag heter alltså Lennart Gullbrandsson och jag kommer från Wikimedia Sverige, och vilka det är, det ska jag berätta alldeles strax. Men jag tänkte prata om kulturskatter på nätet och bygga på det som vi har pratat om tidigare här med Mattias bakgrund här med varför vi har upphovsrätten och varför den ser ut som den gör. Vad vi borde göra åt den kanske. Och sen också med Johannas lite större kontext. Att sätta in bilderna i, eller framförallt digitaliseringen i en större kontext. Och ta upp dess olika aspekter. Och sen så naturligtvis Stefans utmärkta guide för hur vi gör med det här. Det enda som saknas är väl egentligen det stora svaret på den här frågan, hur man gör materialet tillgängligt för så många som möjligt, om det är det som är målet. Och det tycker jag att det ska vara. Jag kan säga att mina bilder här är inte alls lika snygga som varken som någon av de andra tre här. Så, men jag får lita på att jag får en bra kontakt med er istället. Så hur ska man då göra kulturskatterna tillgängliga på nätet, då är frågan egentligen. Och Wikipedia är ett av de bästa sätten att göra det. Och jag ska ge två dåliga argument och ett bra argument. Jag börjar som den dramatiskt skolade människa jag är med de dåliga argumenten. Det här är ett av de sämsta argumenten, men det förekommer och det kanske biter på några av er ändå. Det här är några av de källor till information som folk har när det gäller vad som helst. Inte bara nyheter. Här nere så ser ni hur många som besöker olika typer av webbplatser. Det här är amerikanskt, det medges, men det fungerar ungefär likadant i Sverige med ett undantag. Och Wikipedia är med på den här listan, men jag har gjort den vit. Jag kanske borde fixa det. Så ser det ut. Wikipedia ligger alltså långt högre än de flesta andra informationskällor. Och den här slutar i april 2010. Nu är vi uppe i ungefär 500 miljoner besök varje månad. Det skulle vara skönt att få en liten bit av den kakan. Det är ett dåligt argument. Det är ett jättedåligt argument. Ett annat argument är det här att om vi inte gör det här så är vi mossiga. Man kan känna vissa av er så här, ut på nätet, det är för att det är så häftigt och nytt och coolt. Och det är också ett dåligt argument. Nu kommer det bättre argumentet. Och det är ett citat. Vi gör samma sak av samma orsak, för samma personer, i samma medium. Kan vi inte göra det tillsammans? Och jag kommer tillbaka till Liam Wyatt också här om en liten stund och varför vad det här betyder, det som står under honom. Men vi gör alltså samma sak. Vi har en mission att föra fram all världens kunskap till alla människor på hela jorden. Det är en ganska högt ställd målbild. Men vi tror att det är möjligt och vi kan på ganska god väg att lyckas. Vi har inom ett par år som mål att nå 1 miljard om året. Eller om 10 månader. Och vi är på god väg att lyckas med det här målet. Och sen så kommer vi sätta målen ännu högre. Och det här är alltså ett mycket, mycket bra sätt att se att vi har ungefär samma målbild som ni har. Och det finns lite olika sätt att göra det här, alltså att samarbeta med Wikipedia. Ett sätt är att vi kan ha såna här redigeringsträffar där man lär sig hur man redigerar på Wikipedia. Det vill säga vi samlas och sen så tittar vi på det här får man göra, det här får man inte göra. För ni har väl insett att Wikipedia har regler? Ja.
Och de här reglerna kan vara lite snåriga och därför så försöker vi att lära ut de här. Vi som har lite mer erfarenhet och gjort det många gånger och misslyckats många gånger och lyckats en del gånger. Jag själv har hållit på med det här sedan 2005 och 2007 så bildade vi en förening som heter Wikimedia Sverige. Bland annat för att kunna hålla såna här kurser. Om jag skulle göra det här på individbasis så skulle det vara rätt svårt. Men i och med att vi har en förening så är det mycket lättare. Och nu kommer organisationen till oss och frågar, kan inte ni lära oss hur man gör här? En av de stora sakerna som hände förra året var att Centralmuseernas samarbetsråd skrev ett avtal med oss om att ha såna här utbildningar. Och det tyckte vi var coolt. Det tyckte de också var coolt. Men det är en sån sak som man kan göra för att samarbeta med oss. Det här är en annan sak. Och den här killen längst till vänster, det är Liam Wyatt. Och för ett par år sedan, 2009 närmare bestämt, så erbjöd han sig sina tjänster i 6 veckor på British Museum. Och sa, jag kan bli en Wikipedian in residence. Alltså gäst-Wikipedian. Så jag är där hos er, hjälper er att fatta Wikipedia och jag hjälper Wikipedianerna att fatta hur ni funkar. Och så tränar vi tillsammans och jag hjälper er att fatta hur bra det går och sätter upp statistik och sådana saker. Och sen dess, 2009, så har jag fått ungefär 40 stycken kollegor runt om i världen. De flesta av oss finns i västvärlden. USA och Europa framförallt. Men det finns ett par undantag. Och jag vet inte om ni tänkte på att jag sa oss. Det är för att jag tillhör den här exklusiva skaran. Jag är en av de 40 som har varit en Wikipedian in residence på Riksantikvarieämbetet under förra hösten. Och det var en fantastisk erfarenhet att få jobba med ett statligt verk. Som en av dem som jag arbetade med sa, redan när jag skrev på pappret så kunde jag känna hur jag blev långsammare. Men det här är alltså ett annat sätt som man kan samarbeta med Wikipedia. Genom att ta in folk som jobbar där under en längre period. Det behöver inte vara 6 veckor. Det kan vara 2 dagar. Eller det kan vara ännu längre. Det kan vara ett halvår. Det här är annars det vanligaste sättet som man samarbetar med Wikipedia. Nämligen att man tar en bild. Den här är från tyska förbundsarkivet, eller Bundesarkiv. Som de är en av de 250 000 bilder som de har lagt upp på Wikipedia. Och det här har gjort att massor med folk har upptäckt de här. Johanna och Mattias har visat lite grann på nyttan med det här, så jag ska inte gå in så stort på det här. Men det är faktiskt inte särskilt svårt att göra det här. Man kan göra det som privatperson, men man kan också göra det mer strukturerat som en organisation. Och lägga upp bilder på Wikipedia. Vi gillar metadata kan man ju säga. Det är en av de stora sakerna. Jag kan visa lite grann hur det ser ut när vi har lagt upp en bild här nu. Så att, låt mig gå till en bild här. Det här är en tjusig bild. Och under det här så står det en beskrivning av var bilden kommer. Men titta, den är från regionarkivet. Oj. Ja. Vi kommer säkert tillbaka till det också. Kanske. Vi får se. Men här står alltså en beskrivning av bilden. Och det finns länkar till olika artiklar som har med det här att göra. Och man kan lägga till hur mycket, som institution alltså, så kan man lägga till hur mycket information som helst till varje bild. Och så kan vi hjälpa till att lägga upp de här bilderna om det blir väldigt, väldigt många. För att då blir det jobbigt att sitta och skriva in fält för fält så att säga. Sen har vi en licenstext. Och sen, vilket som är kanske coolare också, att man kan se de olika versionerna av alla bilder. Så alla sparas. På samma sätt som alla versioner av alla artiklar sparas på Wikipedia. Så man kan gå tillbaka till en artikel och se hur den såg ut 2007 eller ännu tidigare. Just det. Är det någon som vet när Wikipedia grundades?
Mattias vet något mer? Någon som kan gissa? Okej. Det var 2001. Så vi har precis fyllt år här i januari. 15 januari så fyllde vi 12 år. Ja, nog om det i alla fall. Men det här är en sak som man kan göra. Man kan lägga upp bilder och det kan man göra hur många man vill eller hur få man vill. Wikipedia har ett systerprojekt och det är där man lägger alla bilder. På det systerprojektet som heter Wikimedia Commons så ligger det just nu 15 miljoner bilder ungefär. Alla de ligger under en så fri licens som man får använda det till i stort sett vad som helst. Så länge man anger källa och vilken licens det är. Det kan vara värt att tänka på. Och det vi pratar om är alltså det här typen av material. Det är inte, vi vill inte stjäla någons upphovsrättsskyddade material. Det är några som har fått för sig det. Så jag tänkte jag ska bara... Jag bara låter det här blixtra förbi. Det är egentligen de tre stycken olika kategorierna av fritt material som vi tar. Sånt som är för gammalt eller sånt som är frivilligt licensierat eller som inte uppnår verksamhet. Och det här är några av de fördelarna som man kan få då. Vi har många exempel på hur folk som håller på med de här bilderna som folk har laddat upp upptäcker nya detaljer i verk som arkiven trodde att de visste allting om, eller i stort sett allting om i alla fall. Ett av de mest berömda exemplen inom Wikipedia-världen är en bild från Smithsonian där det var någon som Smithsonian hade lagt upp en bild från amerikanska inbördeskriget. Och så var det några soldater i bakgrunden och så var det lite skräp i förgrunden. Och det här var jättetjusig bild. Så det var någon som tänkte, åh, den här bilden är ju fri att göra i stort sett vad som helst med. Så jag tar och ser om jag kan ljusa upp den och se detaljerna tydligare. Och sen upptäckte de att det där skräpet i förgrunden var inte skräp utan det var ett par döda soldater. Och det här lades in i bildbeskrivningen av den här bilden. Ni såg den där uppe. Eller på den här bilden förut. Och sen tog Smithsonian med sig det tillbaka och la in i sitt arkiv också. När Bundesarkiv gjorde den här jättestora donationen med bilder, den här 250 000 bilder, så fick de så mycket rättelser att de var tvungna att anställa människor för att ta hand om det här. Alltså det, folk tittar på de här bilderna och gör sitt bästa. Bara för tre veckor sedan, så den här bilden som jag visade förut, den kommer från regionarkivet som sagt. Och den togs på 1850-1860-talet, någonting sånt där. För tre veckor sedan hittade vi var den var tagen någonstans. Då var det någon som bodde i samma trakt där som hade kunnat identifiera platsen. Det är rätt coolt om man har så pass många människor som hjälps åt att göra det här. Och just det här känner igen personer på bilden också. Men vi har också, i och med att vi har ganska många frivilliga, så har vi det här att vi kan komma till en institution och ta bilder på det som behövs. Man behöver inte vara professionell fotograf för att ta en tillräckligt bra bild för att det ska gå att använda. Alltså, om man har en jättestor samling så kan det löna sig att bjuda in ett antal wikipedianer, som det kallas, att komma och fotografera. Vi har gjort det här tillsammans med flera institutioner och de har alltid tyckt att det var fantastiskt roligt. Bland annat därför att de har upptäckt att de personerna som kommer är verkligen, verkligen, verkligen intresserade av de här samlingarna. Livrustkammaren, som ni gärna får kontakta och fråga om det här, de har tyckt att det var så intressant så de vill göra en andra omgång här. Så nu ska vi alldeles strax åka till Skokloster slott när de har inventering och ta lite bilder då. Men det här är också en stor sån fördel då, att personer som ser de här bilderna på Wikipedia
och klickar på bilderna, för det gör folk. De klickar på bilderna och ser var de kommer ifrån. De hör talas om institutioner som de tidigare kanske aldrig hade hört talas om. Och då kommer den här frågan. Jag vet inte om ni tankeläser tillräckligt för att inse vad jag tänker på här. Men frågan med pengar. Och vi har diskuterat pengarfrågan lite grann tidigare här. Hur ska vi göra med pengar? Alltså, om vi lägger ut pengar, om vi lägger ut bilder på nätet gratis, förlorar vi inte massor då. Och bortsett från de argument som Johanna och Stefan har tagit upp hittills, så finns det faktiskt goda exempel. Man kan argumentera hur mycket som helst där, men det finns goda exempel. Och det första exemplet är det här. Vem har tagit den bilden, eller vilken organisation har tagit den bilden? NASA, ja. Hur många fler rymdstyrelser tror ni att det finns? Är det någon som kan nämna någon? ESA, hör jag. Fler? Ryssarna? Ja. Kineserna? Och det finns många, många fler, men vi känner inte till dem. Och anledningen till att vi inte känner till dem är att NASA lägger ut alla sina bilder i public domain. Och så gör man enligt amerikansk lag. Har skattebetalarna betalat för det en gång, så ska de bara inte betala för det en andra gång. Så allting som amerikanska staten, alltså den federala staten, producerar, oavsett om det är NASAs grejer, eller om det är Vita husets grejer, eller amerikanska militären, eller vad det nu är, allting det hamnar i public domain. Så det är jätteenkelt att använda NASAs bilder. Därför används NASAs bilder. ESAs bilder är minst lika bra, men vi har försökt att kontakta dem, och det går inte att få tillstånd. Det är jättejobbigt. Tror ni att de har förlorat pengar på det här? I rest my case. Det finns ett annat exempel också, och jag förstår inte riktigt varför Stefan glömde att ta upp det här exemplet. Men jag ska låta honom åtgärda den saken nu. Ja, så det exemplet. Jo, det här är en bild i en samling som vi fick in. Nu ska vi se, Gun, när kom den här in till Stadsarkivet, minns du det? 80-tal, 90-tal? Tidigt 90-tal. Ihop med Viktor von Egerfeldts ritningssamling, den gamla stadsarkitekten i Göteborg. Och sedan så var det väl ingen som tänkte så värst mycket mer på det, för det här var ju ingen ritning eller så, det var en liten skojig bild, det såg ut att vara ett tryck i princip. Men en vacker dag så var det en konservator som gick igenom de här bilderna och såg det som står här nere, Gustave Le Gray, som alltså är en av fotografiets fäder i Frankrike, så att säga, en av de första efter att väl fotografiet var etablerat någorlunda som den nya häftiga tekniken. Så vitt som vi har kunnat se så har denne Victor von Egerfeldt varit nere i Frankrike, köpt på sig bilder och där kanske haft dem på väggarna i Egerfeldtska villan. Men vid hans död så har det då på något sätt hamnat med hans ritningar tills de kom in till oss och upptäcktes av denne konservator som fick hjärtsnörp, misstänker jag, för de är värda ganska mycket väggen. Men då när vi väl hade kommit över diverse hjärtsnörpar så gjorde vi så att vi skannade in dem, eller de avfotograferade egentligen, och skänkte de digitala filerna till Wikipedia. Just så att så många som möjligt ska kunna få se det här. Upphovsrätten är ju utgången sedan länge. Och om det skulle komma mycket folk till oss och se på dem så skulle det slita en hel del på originalet som ligger i klimatarkiv och så här. Men du kan alltså vem som helst komma in och se det på Wikimedia Commons. Och wikipedianer har också varit inne och gjort utgångsbilder, finns ju alltid kvar. Men den här versionen tror jag är justerad med tanke på färg och kontrast. Och så har vi fått en del repor också. Just det.
retuscherad för att vara mer som den förmodligen såg ut från början. Men om man tycker om den här gulnade varianten så finns den också. Så det är tyck och smak. Stor! Mycket, mycket stor. På den här andra bilden med Alpin som vi såg förut, så som vi nu vet är Ysers, tror jag den heter, med reservation för uttalet. Där har vi den, ja. Lite högre. Där har vi, full alltså. Resolution. Just det. 5,827 x 4677. Så när vi tog in den till liksom 100% på skärmen så kunde man se folk i fönstret. Så här. Jag ser vad ni hittar någon. Och det här är alltså på ett par hundra meters avstånd. Taget på 1850-talet. Så som sagt, ett exempel på tillgängliggörande. Tack så mycket. Kan du titta ner? Så det här kan man alltså göra. Jag tror inte, gissar jag bara, men jag tror inte att regionarkivet har förlorat några pengar på det här, va? Nej, det hade inte gjort i och med att vi vill ju att folk ska se dem så mycket som möjligt, och jag tror knappast att vi hade gjort någon slags reklamkampanj eller lagt ut om det högstbjudande eller någonting sånt där. Så att vi, hela vårt uppdrag är att folk ska se dem så mycket som möjligt. Mm. Tack så mycket. Vi får såna här frågor ganska ofta när det gäller Wikipedia och kulturarvet, alltså bilder och texter också för den delen. Och det här gjorde att vi började fundera på hur ska vi svara på de här frågorna gång på gång på gång. Till slut så blev vi ganska duktiga när det gäller det här med upphovsrätt. Men vi tänkte att det behövs göras någonting. Så samtidigt som Stefan höll på med Över minnesmuren, som är en fantastisk skrift, så tänkte vi att ja, det där är ju bra för Västra Götalandsregionen, men för alla andra som inte bor i Västra Götalandsregionen. De kan ju behöva någonting annat. Så vi satte igång och hålla en serie med workshops och prata med institutioner, vi pratar med jurister, vi pratar med enskilda människor och fråga vad är det intressant och vad är det för frågor som ni tycker är viktigt. Och så bjöd vi in alla att skriva på våran wiki. Och sen så till slut så kom vi fram till en bra text som vi kunde komma överens om och publicera den under namnet Kulturskatter på nätet under förra året. Och nu gissar jag att ni är jättesugna på att få sån här i handen. Mm, fantastiskt. De är slut. Men det som var lite lustigt var att den här är publicerad under Creative Commons-licens. Så därför, gjorde tyskarna en version av den. Vi har en tysk systerförening, så de beslutade sig för att det här var riktigt, riktigt intressant för dem också. Så de gjorde en tysk variant av den här, och när vi fick se hur snygg den var så tyckte vi att den svenska var lite blek i jämförelse. Och då har ni bara sett framsidorna. Så, och då råkar ju den också ligga under en Creative Commons-licens. Så vi översätter tillbaka den till svenska nu. Använder deras design och den kommer bara inom någon månad. Den kommer att ha sin premiär på en konferens här i Göteborg som ni är hjärtligt välkomna till. Den konkurrerar inte med Digisams konferens här nu. Vår konferens heter Digikult och det är bara att gå in på digikult.se. Och den här konferensen är mycket mer verkstad och mycket mindre snack. Där är det verkligen handgripligt. Så här ska ni göra. Och det här har vi testat och sådär. Så digikult.se, så går ni in och anmäler er. Men i alla fall. Häromdagen så fick jag reda på att den här svenska versionen som vi håller på med alldeles strax och som kommer bli, det kommer bli ännu snyggare än den där. Den håller på att få en finsk kusin också. Det är Creative Commons igen, alltså. Folk tycker att det är så häftigt att man kan använda
den här fria licensen och så översätter de det friskt. Och vi har redan fått frågor om flera andra språk. Så när den kommer på engelska här i slutet av året, eller närmare hösten i alla fall, så kommer den säkert att finnas på 10 språk sen, bara några månader senare. Så det är liksom kraften i det här. Och om det är så att ni har en mobiltelefon som kan skanna sådana QR-koder, så gå gärna fram och ta en bild på den där QR-koden nu. Jag kommer vara tyst här ett litet tag, så får ni gå fram och skanna den där koden. Är den tillräckligt stor? Ja. Annars så kan man söka på kulturskatter på nätet, för där finns allt material. Och inte nog med att allt material som finns i den tryckta versionen finns, det finns massa extra material, ungefär som på en Hollywood-DVD. Outtakes och bloopers och sådana saker. Så där får ni gärna gå in, alltså kulturskatter på nätet. Och den finns då på Wikimedia Sveriges webbplats. Wikimedia.se. Så nu avslutar jag lite tidigt här, och det är därför att jag vet att det brukar komma mycket frågor om Wikipedia, så det får ni jättegärna ställa. Och sen när vi har gjort det, så har vi som har hållit föredrag här, vi har en liten överraskning till er. Men först så tänkte jag att ni ska få chansen att ställa frågor. Så kör hårt. Ni behöver inte använda mick om ni inte vill. Hur många använder Wikipedia här dagligen? Vet alla hur det funkar? Någorlunda. Hur många har redigerat på Wikipedia? Några stycken här. Jättebra, coolt. Visste ni om att hur många det är som redigerar Wikipedia ungefär? Om vi pratar på svenska. Beroende lite på hur man räknar, hur aktiv man ska vara, så är det uppemot 3000 människor här i Sverige. Eller på svenska ska jag säga, för de kan vara bosatta i vilket land som helst. Till och med Burkina Faso. Och vi har ett litet problem, som Mattias sa här, att de flesta som redigerar på Wikipedia är män. 9 av 10 som redigerar på Wikipedia är män. Och det här är någonting som vi tycker är lite jobbigt, så vi försöker göra någonting åt det. Så prata gärna med alla som ni ser och hjälp dem att börja redigera på Wikipedia. Och det är faktiskt så att idag 18.30 på Fröken Olssons café. Känner alla till Fröken Olssons café? Det är ganska nära centralstationen. På Fröken Olssons café så har vi någonting som kallas för Wikifika. Och där kan man gå och träffa livslevande wikipedianer som mig. Och en del av de här är totala nykomlingar. Man behöver inte kunna någonting. Men de människorna som är där, de kommer att visa er hur man ska göra. Så att det är en jättebra introduktion att träffa de andra människorna som är med i det här jättekola projektet. Jag kan tyvärr inte delta för min son till 4 år. Ja! Ja, frågan gällde organisationen bakom Wikipedia. Hur ser den ut? Det finns 2 sätt att svara på den frågan. Jag försöker inte vara krånglig här nu, men det finns 2 saker som ligger bakom Wikipedia. Det ena är en totalt hierarkilös egentligen massa av människor som flödar in och ut. En del skriver på Wikipedia när de vill, och en del gör det varje dag, och en del har det som en sjukdom. Och det kan man säga att de som ligger bakom innehållet i Wikipedia. När det gäller vilka som äger varumärket, så är det en amerikansk stiftelse som heter Wikimedia Foundation. Och varifrån får de sina pengar ifrån? Jo, donationer. Varje år har vi en insamlingskampanj. I år så beslutar de sig för att de skulle dela upp det, så att USA och ett par länder till har, när vi brukar ha den, och här i Sverige så kommer vi ha den runt april. Men då
är det ett par månader när vi ber folk att skänka pengar till Wikipedia. Och det gör folk. Det är massor med människor som skänker pengar till Wikipedia. Så det går ganska bra för oss. Problemet är inte att vi saknar pengar, utan problemet är att vi behöver fler människor som engagerar sig. Det är problemet. Eller vad du sa på någorlunda i alla fall. Det är en stiftelse i alla fall, i USA. Ja. Det är några som är anställda. Och de är anställda av Wikimedia Sverige. Vi hade fram till 2000... Vi bildades alltså 2007. Fram till 2011 så hade vi bara volontärer som gjorde allting. Jag var den första ordföranden i den föreningen. Och sen fram till 2011 så hade vi inga anställda. 2012 så fick vi vår allra första anställda. Sen rasslade det till och nu är vi 8 inklusive halvtidstjänster. Och de jobbar inte, som de flesta tror, med att skriva Wikipedia-artiklar. Och anledningen till det är att vi vill inte bli anklagade för att försöka vrida informationen åt något håll. Ingen ska kunna säga att de betalar för att få sin artikel publicerad på Wikipedia. Utan det de gör är såna här saker. Att föreläsa eller att prata med organisationer. Ladda upp stora mängder bilder eller sådana saker. Men man får gärna gå in på wikimedia.se. Där står det mycket, mycket mer om vad vi håller på med. Vi håller på med en hel del coola projekt. Bland annat så håller vi på med ett projekt tillsammans med Europeana. Vi och Europeana har mycket, mycket gemensamt, så vi samarbetar gärna. Hur hanterar man tvister där olika parter lägger in information som kanske inte alltid fungerar ihop? Det där är en jättebra fråga. Wikipedia har i sin natur det här att det är den som orkar hänga kvar längst som vinner argumentet, ungefär som i verkligheten, att den som orkar stå och käfta emot längst vinner. Tyvärr är det så. Men till sin hjälp har den här människan ett antal regler. Den som inte orkar käfta emot. Det vill säga, vi hänvisar alltid till källor när vi kan. Så även om jag tycker att jag har rätt, så måste jag kunna bevisa det. Och det är här den här lite grann vetenskapliga delen i Wikipedia kommer in. Att vi hänvisar till källor så att man ska kunna gå vidare sen och titta på det här. Då kommer problemet. Vad händer om två experter tycker olika? För det händer ju rätt ofta. Då brukar vi säga så här att beroende på hur mycket de här två olika experterna har på fötterna, men säg att de har lika mycket på fötterna, då brukar vi säga så här att å ena sidan påstår expert A att det är på det här sättet och den andra expert B påstår att det är på det här sättet. Och så låter vi den som läser dra slutsatserna. Och det här är det mest transparenta sättet som vi har att lösa tvister. Allting på Wikipedia är jättetransparent. Det finns ett sådant här gammalt ordspråk att ingen vill se hur lagar eller korvar blir tillverkade. Och det är lite grann likadant med uppslagsverk faktiskt. Följdfråga då, förekommer det uttaget om censur? Vad menar du med censur? Alltså, man kan tänka sig att det är lite eller inte. Det är ett rätt större land i oss tycker att det där är ju inget att man skriver om. Går vi med på att plocka bort något? Det beror lite på vad det gäller för någonting. Det är en jättekomplex fråga. Google har plockat bort saker på basis av vad till exempel Ryssland eller Kina har velat ta bort. Wikipedia gör inte det. Inte på samma sätt i alla fall. Därför så har Wikipedia varit blockerad i Kina många, många gånger. Och just nu så är det blockerat igen. Vid OS så beslöt de sig att när vi öppnar det igen, och sen bara för en månad sedan så beslöt de att när nu... Nu har ni gått över gränserna. Men vi censurerar inte. Däremot så finns det vissa regler då som gäller att det inte ska innehålla stötande material till exempel. Enligt amerikansk lagstiftning. Därför att det är där servrarna står.
Så att om vi lägger upp saker som är olagliga i USA, så är det där som den här tvisten kommer att tas då. Men det är jättekomplicerat så också. Är du intresserad av mer detaljer så kan du komma tillbaka till mig efteråt. Ja. Bilder på Mohammed. Förlåt, jag ska upprepa frågan. Det var oprofessionellt om. Jag måste säga att jag känner inte till alla detaljer där, men jag tror att det åtminstone finns bilder på Mohammed, och de flesta verkar ha accepterat att det ska vara så också. Däremot så finns det alltid vissa som är alltså, riktigt fundamentalistiska som så här. Men det har varit förhållandevis lugnt när det gäller den saken. Wikipedianer tenderar att kriga mer kring sådana saker som omkretsen på dödsstjärnan och sådana saker. Nej, nu hårdrar jag det lite naturligtvis. Men det finns en hel del av de här. De konflikterna som finns i verkliga livet, de finns också på Wikipedia. Så det är verkligen en relevant fråga. Men jag kan faktiskt inte säga. Jag har inte varit in och tittat på det. Helt och hållet. Gå gärna in och titta i artikeln och se om du hittar några bilder. Vi har ju den här frågan om hur ska man göra. I amerikansk lagstiftning så finns det någonting som liknar citaträtt fast för bilder. Det kallas för fair use. Att man får använda det om man behöver, till exempel om man ska göra en tidningsartikel om en skiva, så är det rimligt att man får använda skivomslaget då i den här artikeln. Och vissa tolkar det som att det borde gälla för Wikipedia också. Och därför har engelskspråkiga Wikipedia skivomslag och filmaffischer. Och svenskspråkiga Wikipedia har inte det, därför att vi böjer oss för svensk lagstiftning. Och vi är fortfarande lite oeniga om hur vi ska göra det här framöver. Det har inte varit någon stor stridsfråga. Men de här sakerna skiljer sig lite åt från språkversion till språkversion. Fler frågor. En bekant till mig skrev om att på Wikipedia görs skillnad på tryckta, publicerade källor och originalkällor ur arkiven. Han hade lagt upp en artikel som han byggde på originalkällor ur arkiven. Och där har han fått kritik för att det fanns inget belägg i tryckt material. Om man till och med skulle ta bort det, jag minns inte riktigt. Hur är det någon skillnad? Eller hur hanteras det? Ja, på sätt och vis. Wikipedia har, som jag sa, ett antal regler. De här reglerna är alldeles för många egentligen, men vi försöker skära ner dem lite grann. Och en av de här reglerna heter att man inte ska presentera någon originalforskning på Wikipedia. Det vill säga, om du uppfinner en evighetsmaskin, så är Wikipedia inte det stället där vi vill se det här, utan vi vill att Nature skriver om det först. Det är väl ganska rimligt, va? Annars så blir det ju en massa knäppgökar liksom, som skriver om sina små saker som de tycker är fascinerande in absurdum. Och sen får vi hålla på och medla mellan vem var först med den här evighetsmaskinen. Det är tråkigt, så därför säger jag, det ska publiceras någon annanstans först. Men det här ställer ju till problem för sådana som din vän där. Och det finns tyvärr ingen riktigt, riktigt bra lösning. Vi brukar säga att om det är så att det inte finns någon tidigare källa, så har Wikipedia systerprojekt. Och ett av de systerprojekten heter Wikisource. Och där kan man lägga in äldre skrifter som ligger i public domain eller Creative Commons licens. På samma sätt som man kan använda Wikipedia. Och sen, när det är publicerat där och det har blivit tillräckligt känt, då kan man sen hänvisa till det på Wikipedia. Så det är en flertegsprocess. Men det är samma tips som jag säger till alla garageband som vill lägga in artiklar om sig själva. Gör er kända ute i världen först, så är ni välkomna på Wikipedia sen. Det var någon här som vill på vinkeln. Okej. Vi har bara ett par minuter till, så nu är sista chansen för att ställa en fråga enbart till mig. Ja. Om vi är internationellt. Har vi möjlighet att använda
det där sitt sätt att tänka. Tänker du på de här fair use-bilderna som jag pratade om tidigare? Ja, nej, enligt amerikansk fair use då, så är det så att om ett uppslagsverk behöver använda en bild av ett skivomslag, så får man göra det. Men bilden ska vara i låg upplösning eller rimlig upplösning, om man säger så. Den ska inte vara tryckupplösning, så att säga. Den ska vara relevant där den är. Så man får inte använda den överallt, utan bara de artiklar där det verkligen är nödvändigt. Där det inte går att hitta ett lämpligt substitut. Finns det någonting annat att använda, så ska vi göra det. Men det här bygger på att det här citaträtten gäller bara i Wikipedia. Så att om du tar den här bilden sen, så är det du som begår upphovsrättsintrånget. Okej, som jag sa tidigare, vi har en liten överraskning till er. Så om jag ber mina kollegor här att komma upp, så ska ni få, ta gärna fram papper och penna här nu, för nu ska ni få 4 stycken handgripliga tips vad ni kan göra direkt när ni kommer härifrån för att börja med det här. Kom gärna in i bild här. Så. Stefan får börja. Jo. Handgripligt tips. Vi har tänkt det efterfrågades nämligen första gången vi höll den här utbildningen i Skara, att ha någon form av nätverk där man kunde få reda på vad som pågår, och kanske framförallt upphovsrättsområdet, att få kunna ställa frågor och så vidare. Så vi har tänkt att skapa ett nätverk som har i alla fall arbetsnamnet tillgång för närvarande, dubbel bemärkelse. Och det kommer att komma ut till mejladresserna till er som har varit på den här utbildningen, möjligheten att gå med i detta. Och jag tycker att ni bör göra det, för jag tror att man kommer att kunna tjäna på det. Så att det är vinst utan någon förlust. Så kostar det. Pyramidspel. Ja. Nej, men det ska gå. Det är som sagt information, utan att man behöver göra så värst mycket. Vill man ställa frågor, så kan man göra det. För närvarande pratar vi om mejllista och blogg, men det är lite oklart exakt hur detta kommer att gå till. Men något kommer, så håll utkik. Och det är mitt tips. Så, då är det min tur då. Mitt tips är att ni faktiskt sätter igång. Testa. Ja, det behöver inte vara ett stort test, bara testa och se vad som händer. Om det inte funkar, lär av det och börja på nytt. För om ni håller på och utreder det här, eller funderar på det, eller diskuterar det internt, så kommer ni inte lära er en tiondel så mycket som om ni testar. Ja, jag har en sak som står där, men jag ska ta en helt annan den här gången. Varför jag jobbar med Clarence Fina Slides. Lite så här olydnad, civil olydnad från myndigheternas håll, det får man inte förespråka. Men alltså, gör det bara. Det är alltså, som jurist så lär man sig att se vilka problem kan uppstå, när uppstår de, och vi är gärna jätteintresserade av så här omöjliga problem som aldrig kommer uppstå, men det vi har sett gång på gång är att det händer så få gånger att någonting olyckligt händer, utan det mesta som händer är att folk blir glada. Så att, ta en risk, gör det. Okej, och mitt sista lilla tips är då att börja med public domain-materialet, för det är fullständigt ofarligt. Ingenting kan hända. Om upphovsrätten är utgången, så är den utgången. Man kan göra precis vad man vill. Man kan kolorera och klippa sönder och sätta ihop och kommersialisera och precis vad som helst. Och om man gör det, så märker man också hur bra det går och hur mycket positiv energi och applåder man får från användarna och från andra myndigheter och aktörer. Och Wikimedia blir jätteglada och sådär. Och då får man lite råg i ryggen, ska man våga ta lite större risker sen kanske. Och sen kommer jag på en sluta också. Om ni CC-licensierar public domain-material, så tycker jag att ni ska sluta med det. Tack så mycket. Och tack så mycket för att ni kom hit och lyssnade på oss, och vi avslutar med detta.